Hallå. Jag ska inte se vad jag vill. Jo, men idag ska jag laga saker. Som jag ska få åka till som en del tänkte. Första saken jag ska klart på riksrätten. Hon spelar ju samma musik hela tiden. Seriöst, som gör det. Alltså, jag kan inga idéer. Alltså, jag avskyr den låten. Jag har hört den för många gånger. Och sen, jag måste öva. Jag går till nummer 2. Skolmaten, det smakar bland. Ja, det är mer grönsaker i tacosfärsen i vår skola. Jo, reklamer som dubbade reklamer. Ja, här har vi den fina Nutellan. Du kan göra vad som helst med Nutellan. Du kan äta den. Du kan sjunga den. Du kan till och med använda den istället för husdjur. Ja, fattar du vad jag menar? Vad fan? Vad? Det tror jag. Ja, det här tror jag. Jag måste säga det. Finnar, kolla, de är överallt. Den dansar. Ja. Och bara svar på den. Jag menar, vad fan är det för skit? Ja, som längen sa. Det är så kajt. Vad fan? Vad är det för skit? Vad är det med rummet? Liksom, vi har en helt annan betydelse i världen. Om du förstår vad jag menar. Och Facebook. Alltså jag håller med dig där. Facebook är jävligt lätt irritationskälla. Jag menar, och så man efter man som det står så att man this is only first freedom British people. Och skriver man också en extra. What is this? Läs inte skolan. Kanske borde sätta det står på svenska. Eller när man chattar med någon. Och så bara ser man typ salam. Hej. Jag vet inte vad det är. Sen liksom bara skriver man what. Och sen säger jag vad på engelska. Sen skriver jag fortfarande på sitt jävla språk. Det är jävla. Ja, och så på de säger till mig ja, jag har sett det. Jag sa dem på så här en hel månad, det är skitirriterande. Ja. Och så också läskigt att jag kvinnor och kolla jag är så med det så bara Chihuahua, de är så jävla irriterande. Så nu blir det hela tiden. Twitter! Nu förstår jag vad jag ska göra. Gunilla Persson. Det vill varenda svensk klar på. Förstår ni va? Ja, det kan. Hon är så jävla fin. Och det är något fel på henne. Här inne. Hon frågar mig. Va? Dobbe hemma. Dobbe sjuk. Du kan döda samma i så fall. Ja, helt sikkert. Skjuter jag. Det kan vara en lättsam irriterande. Liksom, man skriver såhär bara. Hej, sweet account dead. Liksom bara för att få folk som kollar så är det något helt annat. Liksom. Man blir så jätteirriterad. Och att när man skriver meningar är det begränsat. Det är skitirriterande. Jag får så här jo. Bad, ja. Jag har fått så jävla dåligt här. Snöven uppe i Umeå ungefär. Liksom iskallt. Dåligt väder som alltid har börjat. Toaletter. Man går in på några fältet toaletter och det är först annan person. Ja, så finns det inget toapapper någonstans. Det är jätteirriterande. Vad det?
Hashtag som är irriterande. Alltså visst, det går inte vara stycken men då är det göra som jag med. Det blir som massor. Jag kommer till mamma då. Ja. Inte alls. Ändå inte. Och YOLO swag. Jag vet inte vad swag betyder men det är skitirriterande. Jag som livet säger såhär swag, jag ska ta ut swag, bla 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 swag. Jag tycker liksom utan jag vet inte. Och sen YOLO bara, ja det är swag. Ja, det vet jag, det är ingen nyhet. Som, vad heter han? Säkert från Harry Potter, inte liksom bara. Nej. Eller inte. Nej, för det så, men ändå. Och en till sak. Hur ska jag tänkte klaga på dem? Ni vet, när man sån som har en silikon i läpparna så rotas det är så jävla. Ja, så jävla som man vet. Jag ska första också men jag kommer inte på någon. Det var väl allt jag tänkte klaga på. Var det det? Jo. Men Nutella. Ja, och nu Nutella så det är jättespännande. Det kan verkligen gå med då. Och det kan vara Som i psykologi. ja, som psykologi och sånt som är ett tidigare inlägg. Missa inte den nya trailern som kommer ut alldeles strax. Eller imorgon eller nästa år. I alla fall. Men ja, hon har stunnit. Hon heter Victoria Holmström. Hon vill vara anonym. Jag var med i några av de första videorna. Jag vet. Och jag finns till och med på min kanal. Tack för mig. Låter du efter mig, Emma? Ja. Ni undrar vem det där var för min morsa. Ja. Störta. När man sitter och spelar in på YouTube så kommer hon och förstöra allting. Ja, det är också det. Föräldrarna fyllon är skitirriterande också. Jag kan ta och dö. Det kan vi. Vissa fyllon kommer fram till en på gatan och säger åh vad fult. Oj, vad länge sedan såg det och vad fult ditt hår har blivit. Ja, det har hänt varje gång. Det är extremt. Och det händer alltså. För fan, vad har du med hår? Förskräckligt ut. Eller för jäkligt ut, vad fan alltså. Men vad någonting jag ska klaga på. Här är slut. Ja, det är det. Nej.